Tjenare, P.A. Burman här med en bas, en fantastiskt härlig blå tjusig bas. Vilket skönt instrument det här är. Man kan säga att det är grundläggande instrument. Okej, vi kollar på strängarnas namn. G, D, A och E. Och då tänker vi på den här. En ball groda dansar aldrig ensam. Då kommer vi ihåg, för det här är ju faktiskt samma strängars namn som på en gitarr. Och det går alltså utmärkt att spela bas på gitarren när man ska träna i en klasssammanhang, klassmusik. Okej, vi sätter tummen någonstans på ett bra och trevligt ställe. Det är en mikrofon. Jag lägger den där ute nu där. Det kommer låta olika beroende på vart man är och spelar. Ibland spelar man med tumme också. Här spelar en del och ja, det finns olika sätt att få det att låta. Musik är ju mest ljud som du vet. Okej, tummen åker lite räls här, lokomotiv. Bakom här på halsen, det här är som en räls, alltihopa här. Och vi tar pekfinger här nu. Där har vi första tonen som vi ska lägga och trycka på första bandet. Och då heter den tonen F. Där. Och sen kommer tonen G. Nu flyttar jag faktiskt alltihopa här. G där. Så. Är man ovan så kan det här vara lättare att göra så här. Men så småningom så inser man att man har ju lite fingrar som man kan använda här va. Så. Då går det alldeles utmärkt, eller hur? Då har man ju. Så, eller hur? Mm. Hur är rytmen då? Ja men så här enkelt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och eftersom du är smart så hör du att det här är ju helnoten. Det är fyra pulsslag. Man kan ju spela också så här bara. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Då är det fjärdedelar. Eller halvnoter. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Eller varför inte denna eminenta rytm som låter så här. Tom, kartong. Tom, kartong. Tom, kartong. Tom, kartong. Ja, tom, kartong. Ba-bam, ba-bam. Det är på hur svårt man vill göra det för sig. Vi ska kolla om den här Fleetwood Mac-gruppen är vaken här. Man kan börja så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. När man känner att man blir roligare så tom kartong. Tom kartong. Tom kartong. Tom kartong. Eller bara 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och sen finns det även ett A ibland. Det kommer väldigt sällan och det ligger här. 1, 2, 3, 4, femte bandet där. Och då säger du så här, ja men det fanns ju ett A här. Ja, man kan ju använda en lös sträng. Men då har man inte samma kontroll på när man ska dämpa den. Och då kan det vara lättare att faktiskt jobba på samma sträng så här. För då kan man dämpa. Så. Annars kan det ringa kvar här. Att det låter så där. Fantastiskt. Träna nu massor på det här. Hej då!